Dag 51. 5 ord per dag. Repetition. I. Jag. Det finns. Många. Jag lär mig. Svenska. Min bok. Bästa. Mer. Och. En ordbok. Då. Förstår. Ord. Per. En dag. Det är. Lära sig. Nytt. Man lär sig. Ett språk. 50. Ett klassrum. Klassrummet. Klassrum. Klassrummen. Ett klassrum. Klassrummet. Klassrum. Klassrummen. En bok. Boken. Böcker. Böckerna. En bok. Boken. Böcker. Böckerna. Förstå. Förstår. Förstå. Förstår. Viktig. Viktigt. Viktiga. Viktig. Viktigt. Viktiga. Viktig. Viktigare. Viktigast. Viktig. Viktigare. Viktigast. Snabb. Snabbt. Snabba. Snabb. Snabbt. Snabba. Snabb. Snabbare. Snabbast. Snabb. Snabbare. Snabbast. I mitt klassrum finns det många böcker. I mitt klassrum finns det många böcker. Jag lär mig svenska. Jag lär mig svenska. Min bästa bok är en ordbok. Min bästa bok är en ordbok. Jag förstår mer och mer svenska. Jag förstår mer och mer svenska. Jag lär mig 50 ord per dag. Jag lär mig 50 ord per dag. Det är viktigt att lära sig många ord. Det är viktigt att lära sig många ord. Då lär man sig ett nytt språk snabbt. Då lär man sig ett nytt språk snabbt. Du kan lära dig 800 ord på 160 dagar med 5 ord per dag. A1-nivån i språk är 800 ord. Prenumerera och lär dig svenska varje dag.